Vem talar jag med? Välkommen till Ring som spelar, vi från Lule. Nej. Här... fem skivor i potten. Välkommen till vår lite längre klipp som vi gör så här på lördagen. Vi ska snacka lite mer om vad andra tycker om låtarna. Vi tänkte göra det här lite mer ordnat under ordnade former. Mm. Men fortfarande var lika sassy. Mitt nya favoritord. Men vi tänkte gå igenom lite grann vad tidningarna tycker. Och yep. Prata lite grann om låtarna. Mm. Vi var på GMDP igår, satt upp ganska sent igår och skrev och höll på och fejade och fnulade. Men nu... säga något snabbt om programmet bara redan nu? Ja, det kan vi göra. Vi kan ju säga att vi älskar låtarna och det kommer vi till nu snart. Mm. Men vi ska bara säga att vi tycker inte att programmet var en speciellt kul historia. Nej, det var det verkligen inte. De här vykorten som är innan tycker jag är jättetråkiga. Och den här grejen med Peter Stormare som minnar ut i att Nanny sjunger en Whitney Houston-låt är bara så meningslös. Jag förstår inte det överhuvudtaget. Nej. Det är bara så meningslös. Och vi är 14 igen. Snäpp. Jag håller helt med. Däremot så Rickard och Marie tycker jag är asgrymma. Jag tycker Rickard var lite ofokuserad igår tycker jag. Det var lite mycket koll i korten. Det var lite förvånande. Mm. Marie däremot är asgrym tycker jag. Hon visar att hon är en riktig så här entertainer i öppningsnumret. Och jag tycker hon är så här quirky och gullig genom hela programmet. Mm. Ja. Love her. Ja. Men i alla fall, jag hoppas de har styrt upp det där programmet. Och publiken var ute, vi gjorde publikundersökningar. Och det var inte många där, det var 1000 pers ungefär, 7000 pers. Och vi frågade 300 av dem. Ja, och det var typ de som... Och jag fick sådana här svar som att jag inte lyssnat på låtarna. Så jag haffade några i renkön utanför i panik. Nej, det var verkligen folk där som var där utan att lyssna på låtarna. Det tyckte jag var en upplevelse. Ja, fast jag fick lite grann en annan feeling. För att det var folk som faktiskt kom fram och sa att det var den bästa delfinalen som de... på flera år. Och det var jättekul. Det var jag glad över. Mm. Ja. Jag menar bara att vi har en publikundersökning. Jag vet, man ska inte ha jättestor växla på hur det gick där. Kan nej, det tror inte. Men ska vi gå igenom låtarna? Men vem vann publikundersökningen? Den. Ja. Ja, men jag vill bara få det sagt. Så vet vem vann. Helt arg bara. Kom den. Du som är dum i huvudet. Fattar du väl? Jenny Silver kom tvåa. Jag vet. Mm. Men vi hoppar direkt in på vad tidningarna skriver. För det är lite kul att sammanfatta det. Yes, och då börjar vi med Pokerface. Pokerface Dilba. Dilba. Aftonbladet är en tvåa, Expressen en tvåa, DN 4, Norrbottenskuriren en tvåa, NSD en trea och Piteå-tidningen en fyra. Här är ju lite grann grejen att vi kommer ju så här fånga upp lokaltidningen och se vad de tycker, vilket är lite spännande, och de stora såklart. Välkommen nästa vecka till GP, tidningen som pratar slaget mest i Sverige. I alla fall, det sprider sig de här betygen rätt mycket. Och det handlar ju om att det är en jättebra låt. Men det blir inte så bra med Dilba som ser ut som hon inte vill sjunga den. Hon känns helt upptvingad på scen. Hon känns lika så här tvunget insnörd i sin korsett som hon gör i insnörd på scenen. Vilket är jättekonstigt, för numret tycker jag är jättesnyggt. Och jag älskar låten. Jag tycker låten verkligen är skitbra. Mm. Det är konstigt, men jag tror att den är helt chanslös då. Ja. Så, ja. Så Swingfly, det är ett litet utropstecken, hoppar vi vidare till då. Vi gillar ju den jättemycket. Ja, den Me and My Drum, det är värsta party. Värsta party, då framförallt då efter Dilba som sagt ser ut som att hon inte ska vara där. Så verkar Swingfly verkligen älska varje sekund och bara ta över hela scenen. Samma som med han, den där jätteduktiga idolkillen som jag inte hade koll på. Christopher Hiding, som gjorde Nelly Furtado riktigt bra när det begav sig. Mm. Ja. Jättebra. Aftonbladet ger Swingfly en trea, Expressen en tvåa, DN en tvåa, Norrbottenskuriren en fyra, NSD en trea och Piteå-tidningen en fyra. Det är många som tippade nu till Andra chansen lite eftersom den var publikens fjärde favorit igår. Nu vet jag inte, det är ju en sån här rena partylåt, det är klart att man blir glad och vill tycka om den när man sitter i arenan. Men visst, den har ju hängt på Andra chansen, vilket är lite häftigt, för när man rapplåt gjorde det sist liksom. Mm. Elephants. Ja. Mm. Ja, hej Swingfly, då går vi vidare på nästa då. Jag orkar inte. Alltså, Jenny Silver är den bästa låten på bra, bra länge. Jag tänkte säga, fast jag var ju lika begeistrad över Timotej när det begav sig. Så att jag, inte, fast min utveckling går så här. Det var Caracola, nej det var Nino Kim, det var Caracola, det var Timotej och nu är vi uppe på Jenny Silver. Men det måste komma nästa år. Det är bara så här, ja, men det här är så här super mega slager disco pop aktigt och jag bara älskar det, och det är så här Kylie koreografi till en så traditionell slager med extra allt. Jag bara tycker det är fantastisk. Det här måste till Globen. Snälla människor, rösta det här till Globen.
Jag tycker också att det är rätt bra faktiskt. Jag tycker att det är en så fullständigt skamlös låt. Men nej, nu går jag härifrån. Men de skäms inte för det, och det tycker jag är bra. De försöker inte låtsas att det är något annat, för det är det värsta som händer när man låtsas att låten är något annat än den är. Det här är bara, det här är bara en modern slager, och det vet alla som har gjort, ligger bakom den. Inte bara en modern slager, det är en fantastisk modern. Okej, betyg, tack. Aftonbladet 3, Expressen 3, DN 3, Norrbottenskuriren 4, NSDN 4, och sen tidningen jag börjar prenumerera på nu idag, Piteå-tidningen, ger en femma. Man tackar. Man får sin första prenumerant innanför tullarna. Ja, då går vi vidare till Jonas. Jag sitter i en solstol och dricker ur en kokosnöt Mattsson, även kallad webbjöken. Ja, det är jätteroligt. Hans kokosnötter skulle jag för övrigt vilja smaka på. Nej, det skulle jag. Men han är jättesöt, men låten är ju inte så kul. Nej, låten är inte så kul. Jason Mraz, reggae med clowninslag, som får ett år typ av både Aftonbladet, Expressen, DN och Norrbottenskuriren. Ja, NSD är ju lite snällare än en tre, och Piteå-tidningen en tvåa. Det här, vill du varna för den här? Nej, jag vet, alltså, det är ju en musikstil som folk gillar. Hallå Jason Mraz liksom. Mm. Men frågan är om det finns så mycket annat folk gillar här så att man glömmer bort den. Ja. Men skulle den komma en bit upp, så vill jag bara säga att jag är inte så jätteförvånad. Jag är besviken, men jag är inte jätteförvånad. Jag har ju härjat om den här och trott att den ska gå direkt i Globen i Lotta Bromés. Hånskratt. Programmet ni verkligen får de bästa tipsen i. Fan vad helst. Men det är inte så lätt, men jag är... Ja, Le Kid. Man ändrar, man påverkas under veckan. Det här var i torsdags. Le Kid, som det skulle stått här om ni hade sett det här, inte Spegelvänt. Nu står det Bicken. Det är ju mina favoriter, såklart. Ja. Det har jag pratat om hela veckan. Och det jag framförallt älskar med dem är att de helt skamlöst står för sin pryl. Det är jättemycket färger, det är galet godis, det är aqua, möter lite sex. Nej, jag tycker bara att det är suveränt godispark. Hela paketet är klockrent, och jag är lite så här arg för att Liquid är i den här delfinalen, för att det är så jävla tajt, så att, och jag vet inte. Jag är bara så här rädd att de försvinner lite grann. Jag älskar det som ett band som gör en effort och kommer i nya kläder varje gång vi har någonting. Bara, nu är det festa, kommer vi egentligen. Nu kommer alla är synkade och I love them. Jag tycker också det. De är så här popstjärnor på riktigt. Och det är så här, det saknar den här tävlingen. Yes. Vad tycker tidningarna då? Tidningarna tycker att Aftonbladet 3, Expressen 3, DN 3. Alla tycker 3. Ja, alla tycker 3. Utan Piteå-tidningen som jag också prenumererar på nu. De tycker 4. Mm. Så vi bränner på lite. Ja. Rasmus. Aftonbladet säger att det är en etta. Expressen ger helt omotiverat. Alltså jag tycker det här är omotiverat dumt att ge en överkryssad geting, för så dålig är den inte. DN ger en etta. Norrbottenskuriren en trea. NSD en tvåa. Och Piteå-tidningen en trea. Och det här hade ju faktiskt kunnat gå direkt till Globen för 2-3 år sedan. Ja, precis. Det är lite det att den här typen av fairytale-etno känns lite ute nu. Mm. Och man har ju försökt göra något nytt av det när man stoppar in Rasmus då, som lite mer en sån här Maroon 5-kille. Ung, ser ut som Karlsson på taket. Jättemycket energi. Fast han är inte lika tjock som Karlsson nej, på taket. Nej. Jag vill bara poängtera det så att det är inte tjockheten. Och han har ingen propeller heller. Men i alla fall... Han är suverän, låten tycker inte jag är något större fel på, men det är någonting som inte riktigt gifter sig, och jag tror inte det går hem, tyvärr. Men det är bra beståndsdelar. Precis. Yes, Pernilla Andersson kommer sen. Ja, där är ju en låt som jag inte klickar med riktigt. Jag förstår att det är jättebra, jag förstår att det är kvalitet, jag förstår att massor med människor gillar det, och det här är såhär... Det här skulle kunna gå direkt i Globen och bli årets Salem. Jag tror det kommer bli jättestort på P4 i vilket fall. Ja, absolut. Och hon är jättebra, och det bryter ju av, för att tanken med allting som rörs, det är väldigt mycket rörelse och dans och explosioner i den här delfinalen, så är hon helt still, och det är ju, brukar vara tecken på någonting som går bra också när det bryter av. Ja. Och tidningen älskar det, Aftonbladet sätter en 3, Expressen 4, DN 4, NK 5, NSD 3 och Piteå-tidningen 4. Mm. Det är ju musik för folk som jobbar med att lyssna på musik. Ja, det är, absolut. Ja, men det är vanligt för Pernilla, jag tror att det är minst topp 4 tror jag. Vi klubbar vidare till Danny som får avsluta den första delfinalen, och det gör han ju med den äran. Ja, absolut, och det är ju 4 år hela vägen, förutom en 3 från DN och 3 från Piteå-tidningen. Låten är stenhård, verkligen. Ja. Och den är väldigt så här. Det har ju pratat så mycket om att den upprepar ord, alltså titeln hela tiden genom hela låten. In the club. 26 gånger. Yes, men det är ju så musik låter numera. Mm. Alltså modern amerikansk dansmusik, womanizer, typ. Ja. Det låter ju sådär. Vad och alla, det är ju inte bara vi här som har suttit och tittat på det som har köpt det, utan det är 86-åriga tanter igår på repet tyckte att Danny var bäst.
Så den är mot Globen och vi blir skitglada för absolut. Det är en låt som absolut ska vara Globen. Så även om jag har Silver och Le Kid som personliga favoriter så enas vi i alla fall om Danny. För det är ett nummer som ska vara där, det ska inte bara vara i Luleå, det ska vara i Globen. Precis, det var det. Ja, vi tänkte väl hänga runt lite i Luleå idag, sen kommer vi tillbaka kväll och försöker göra någonting efter programmet. Vi äter en varsin semla och jobbar på vår slagerfetma som vi envis har stångat undan under hela veckan. Men om ni undrar varför jag har så här tajt tröja första veckan så är det för att sista veckan kommer jag sitta i sån här mumu. Ett stort tält som jag ska köpa av Dilba på Rusta. Då är hon tillbaka bakom disken. Jag har redan börjat skissa på en slagerkronans färger. Ja, det kan vara stor sorg när ni ser oss ikväll. Jag vågar ens inte tänka på det. Eller också är det lite stor glädje. Vi kommer ta in en gästartist som styr upp oss ifall både Jenny Silver eller Kidde åkte ut. Ja, en gästartist som inte kommer sjunga något men som kommer tycka väldigt mycket. Mm, super den. Mm. Ha en fantastisk lördag. Det är inte det enda jag ska suga på ikväll. Fastsatt via din Silvers vänstra bröstvård här. Om Jenny Silver går till Globen så har hon lovat att amma mig i resten av festivalen. Om Le Kid går till Globen så har hon lovat att adoptera mig. Ska jag flytta in till Felix? Den adoptionen ska jag sätta fel för som en socialtant. För Felix är ingen lämplig pappa. Inga pappa med protein.